familjefest för alla som bor i Upplandsbro. Med artister och föreningar och företag och politiker och kommunen som visar upp sin verksamhet. Sen tänker jag artisterna, kulturskolans framträdande är också det fantastiskt. Så hela scenprogrammet med Ace Wilder som toppar det hela. Kungsfesten är en bra aktivitet där så många unga kan få delta och visa upp sig. Och så också blir en mötesplats där de får möta varandra mellan aktiviteterna. Jag tror att mötena hjälper till att göra Kungsängen till en varmare och bättre plats.